Anledningen till varför jag inte har uttalat mig kring det här, i den här utredningen är ju Nej. på grund av att jag känner att polis och åklagare har försökt hitta en syndabock i allt det här. Och tyvärr har det varit jag. Och just den här utredningen så har det varit att jag har varit delgiven en misstanke om ett helt annat vapen under hela utredningen. Och jag har känt att det varit i mitt bästa intresse då att inte säga någonting som då också är min rätt att göra. Det har varit en förändring av misstanken sista förhöret. Jag hade bara ett förhör i slutet att kunna prata om det nya vapnet då som jag är misstänkt för, som de säger. Så det är därför jag inte har sagt något alls. Så ni bara förstår det. Bra. Åklagaren. Tack så mycket. Jag tänkte be dig att berätta, hur gick den här videoinspelningen till? Videoinspelningen, hur ska jag förklara? Det var en kameraman och en producent som kom till Bredäng då och filmade den här videon. Sen så har jag bara varit med som statist, så jag har inte varit delaktig i hur ska man förklara det, i produceringen av videon på det sättet. Okay. Kommer du ihåg när det var? Jag är ganska säker på att videon filmades in i slutet av våren, och så har det varit att jag tror urklippningar och sånt har tagits under sommaren. Okej. Har du något datum att hänga upp det på? Nu ett år senare, nej inte exakt, men jag är jättesäker på att det var under slutet av maj ungefär där under våren. När fick du reda på att det skulle vara med någon vapen, typ av vapen i Jag filmen? har inte fått reda på det tills jag kom på platsen, utan jag kommer till platsen som statist som jag sa. Och då är det ju då producenten och artisten och kameramannen som delger personer deras uppgifter i Vem videon då. är det som har idén om att det ska användas Det vapen? har jag ingen aning om. Jag hörde ju igår att du är bra vän med Jojo. Ja, precis. Pratar ni om den här videon någonting? Alltså jag pratar inte med honom om video, alltså hur han ska filma sina videos och så. Det där är upp till han och hans producent och manager och så vidare. Okej, så du är inte, även om ni är bra kompisar så Jag är är inte inte du. delaktig i hans musikkarriär. Vad tänkte du då när du fick den här videon eller det här vapnet i handen? Ja, det första jag fick inte den direkt i handen, utan den personen som hämtade den här till platsen frågade jag ju direkt om det här är riktiga vapen. Personen säger nej, det här är pistolattrapper. Jag sa, är du säker? Den personen sa ja till 100%. Senare så kollade jag upp det själv. Jag har en vapenvana på ett sätt då jag har varit mycket utomlands och skjutit mycket vapen. Och det kommer ju ses i åtalspunkt 4. Men jag har haft koll och jag kollade på vapnet. Vapnet var mycket lätt. De här till synes skarpa patronerna var inte skarpa patroner, utan det här var patronattrapper gjorda i hård plast. Så de ser ut som riktiga patroner. Primecrime.se. Vem får du den här pistolattrappen av då? Jag kan inte komma ihåg exakt, men jag tror det är en av dem som hade varit delaktig i produceringen av filmen. Jag bara tänker på, jag sitter här och tittar på vad du är delgiven. Så pratar man ju bara om att du ska ha ett skarpladdat vapen som hanteras på allmän plats. Och så har du fått titta på videon. Ja. Varför väljer du då att inte berätta liksom vad det är för något du har och så? Jag känner att jag var häktad ju i ett helt annat ärende. Och sen så kommer det fram en månad senare så blir jag misstänkt för tre nya brott som är vapenbrott då. Och jag känner att de tas upp väldigt långt efter. Det var inte i mitt intresse då jag tänkte att yttra mig, för jag kände att jag kommer ändå hamna här i slutet av dagen. Och jag tänkte att det kanske är bättre att jag tar det framför rätten.
Och vad tänkte du då när du fick höra, liksom i det här sista förhöret som man håller med dig, när du får höra att det är en vektor? Vad tänker du om det? Jag har inte någon aning om vad det var för märke på den här pistolattrappen. Men det jag kan säga är att jag är ganska säker på att det inte är en vektor, för en vektor, som ni har förklarat det till mig, är väldigt, det är väldigt få attrapper till det. Men det finns säkert andra modeller som liknar den här pistolen. Har du letat efter attrapper på vektor? Jag har inte letat efter, jag har varit häktad, så jag har inte haft möjlighet att göra det. Men jag tänker, eftersom du vet att det fanns få attrapper. Det är vad ni har sagt till mig. Jag tänker rent allmänt, du är ju inte åtalad för det, men jag påstår att det också finns en Tanfoglio som jag också påstår är skarp eller riktig. Vad tänker du om att det ligger ett vapen till där? Jag kan inte uttala mig om ett annat vapen som inte jag själv är misstänkt för. Ja, tack. Jag har inga fler frågor. Försvaret? Ja, tack. Omar, nu ska vi bara säga, jag förstår att du får det här vapnet av någon som producerar den här. Ja, i produceringsteamet, ja. Kan du komma ihåg, nu berättade jag saker framställningsvis att det var liksom 10 sekunder. Kan du komma ihåg hur länge... Alltså de här klippen, de togs alltså under 1, 2, 3 minuter bara, de här alltså olika tagningarna. Mm. Sen så var det klart. Det var inte så att vapnet var där under hela... Vapenföremålet var inte var där under hela filmningen. Okay. Och jag vill också tillägga att de platserna som polis och åklagare påstår att den här videon är filmad stämmer inte alls. Det är helt olika, det är en helt annan adress. Mm. Det vill jag vara väldigt tydlig med. Hon har visat adresser för videon Hadid, inte för videon Too Young. Okay. Men jag har en till fråga. Åklagaren har visat lite bilder här på när ett vapen mantlas. Ja. Ja. Och påstår att det är du. Har du något minne av att du har mantlat något vapen? Jag har inte något minne av att jag har mantlat något vapen. Men det visar ju sig att i videon det. Uh-huh. Att jag har mantlat ett vapen. Och jag kan inte säga att det inte är jag till 100%. Men det skulle inte kunna förvåna mig heller om det var jag i videon som gjorde det. Okej, okay. Men ska jag förstå som att du idag har inget minne? Nej, det har jag inte. Nej, okej. Okay. Då har jag inga mer frågor, tack. Jag har en kompletterande fråga. Du säger att det är adresser som jag påstår där Hadid spelas in. Mm. Du ser ju parkeringsgarage. Hur vet du liksom var det har spelats in när du inte har varit närvarande vid Hadid? Jag säger ju det, och jag är ju från Bredningsområdet. Jag kan ju adresser till de olika parkeringsgaragen och de olika ställena. Okej. Okay. Okay. Ja, tack. Inga fler frågor. Då är förhöret avslutat.